God morgon, här är Radio Adventkyrkan. Det är onsdag morgon och idag ska vi fortsätta med berättelsen om folket som vandrade från Egypten ut i öknen till det röda havet. I den här programserien har vi fått följa berättelsen ända från när världen blev till och vidare över Noas ark och den stora floden. Nu har vi kommit fram till uttåget ur Egypten. I förra programmet fick vi höra om hur 600 000 man plus kvinnor och barn tillsammans vandrade bort från Egypten där det hade varit slavar i flera hundra år. Så det var frågan om en verkligt stor folkvandring. Tidigt nästa morgon, innan solen gick upp, var Israels barn i farten. Alla ville komma iväg så fort som möjligt. De gav djuren mat och barnen åt frukost. Och så höjde sig molnskyn och gick långsamt fram och de främsta i tåget följde efter. Sedan följde hela folket efter. Naturligtvis väntade de alla på att komma iväg direkt till Kanaan, en resa som skulle ha tagit dem bara några få dagar. Men då de kom till en liten plats som heter Etam, bara 230 kilometer från Kanaans gräns, kom beskedet från Moses att de skulle vända mot söder genom öknen mot Röda havet. Detta var en överraskning. Utan tvivel var det många som sa, detta är inte vägen till Kanaan. Men Gud hade en avsikt med att leda folket den vägen. Så drog de vidare i vad som såg ut att vara fel riktning. Kan ni inte se framför er hur folket stirrade på molnskyn om den kanske ändå skulle vända om och gå i den riktning de själva ville? Men det gjorde den inte. Den rörde sig långsamt framåt till dess den kom till randen av Röda havet. Här sa Moses att folket skulle slå läger för natten och vila. Folket pratade säkerligen en hel del medan det gjorde sig i ordning för kvällsmåltiden. Jag tycker jag hör någon säga, för mig ser det ut som om vi drar iväg till Etiopien och inte till Kanaan. Och en annan, ja, här skulle det bli lätt att ta oss till fånga om egyptierna satt efter oss. Här är det ju berg på sidorna och Röda havet framför oss. Plötsligt hördes det larmrop i lägret. Man pekade bakåt, den väg de just hade kommit. Mot i fjärran såg de dammoln mot himlen. Mitt inne i dem såg man galopperande hästar, soldater till häst, vagnar, egyptierna. Det som hebreerna fruktade mest av allt var över dem. Farao hade ändrat sig igen.
Då hebreerna fick se vagnarna som rusade emot dem blev de skräckslagna. De visste hur grymma egyptierna kunde vara. De visste att det väntade dem mycket hård behandling. De störtade bort till Moses och skrek till honom av fruktan. Varför har du fört oss till att dö i öknen? Detta var en mörk stund för Mose. Han hade också sett egyptierna komma och han visste mycket väl vad de skulle göra med honom om de fångade honom. Men han var inte rädd. Han var övertygad om att Gud inte hade lett sitt folk ut hit för att de skulle bli dödade av egyptierna. Han hade inte glömt det stora under Gud hade gjort bara för en vecka sedan. Och han var övertygad om att Gud skulle göra något liknande nu om det blev nödvändigt. Var inte rädda, ropade han till folket. Frukta inte, stå fasta. Ni ska få se vilken frälsning Herren idag ska bereda er. Till aldrig någonsin ska ni få se egyptierna så som ni ser dem idag. Medan Mose ännu talade började något att hända. Molnskyn började på ett egendomligt sätt röra sig bort mot egyptierna som kom farande och den blev en mur mellan dem och de skräckslagna hebreerna. Då natten föll gjorde molnet det mörkt för egyptierna medan den sände ett beskyddande, uppmuntrande varmt ljus mot Israels läger. Mose, som nu var ensam, böjde knä inför Gud och berättade för honom allt som hade hänt. Men detta var inte bara en tid för bön, utan också en tid att handla. Varför ropar du till mig, sa Herren till Moses. Säg till Israels barn att de drar vidare. Plötsligt började vinden blåsa. Och vilken vind! Den bröt in österifrån med ett väldigt brak och kastade stora sandmoln upp i luften. Piskade röda havet till en skummande massa. Mose stod på stranden med staven i sin utsträckta hand över röda havet som Gud befallt honom och betraktade den överväldigande synen. För detta var inte någon vanlig storm. Det var Gud som använde vinden som ett redskap. Han plöjde en väg genom havet. Och vattnet sjönk och sjönk till dess att havsbotten låg bar. Rakt fram från kust till kust låg en väg av torr mark. Framåt, ropade Mose, som nu hade klart för sig att Gud hade öppnat en väg för sitt folk. Framåt, ropade Israels ledare, och kommandoordet gick från man till man. Framåt, allesammans framåt. Jag undrar vem som gick först. Det krävdes mod att gå fram med dessa båda murar av vatten på sidorna. Vi vet inte vem som gick först, men någon måste ha varit den första att ta det modiga steget ut på denna underliga väg genom det stormfyllda havet. Och så följde andra efter, den ena efter den andra, och så gick de i rad alla dessa väntande tusentals människor. Fort, fort, ljöd ropet från allas läppar. Ingen visste hur lång tid farao behövde för att upptäcka vad som försiggick och störta efter dem. Nu var emellertid hundratals människor på väg. En del gick, andra halvsprang längs vägen genom havet med sina oxar, kor, mulåsnor, getter, får och hundar som allesammans drog iväg så fort de kunde och kanske var i vägen för varandra. Det var en egendomlig syn som ingen kunde glömma. Mose stod där outtröttlig med utsträckt stav medan det långa vita skägget böljade fram och tillbaka i vinden. Vid sidan av honom stod dessa vattenbarrikader med skum virvlande upp ifrån kanterna.
Under tiden skyndade det ängsliga folket fram genom havet mot trygghet och säkerhet. En svag gammal man höll på att försöka få rätsida på sitt ostyriga åsnefål. En ängslig mor skyndade på sina undrande barn. Två små pojkar kastade sten mot vattenmuren. Och hela den mäktiga scenen upplystes av det klara ljuset från eldstolen. Skulle Israel någon gång kunna glömma den natten? Kan du höra de här berättelserna på Stockholms närradio 88 MHz. Vi som sänder heter Radio Adventkyrkan. Berättelserna heter Levande berättelser ifrån Bibeln. Nästa onsdag, samma tid, 8:30 på förmiddagen. Ett annat fynd som gjorts under de senaste 20-30 åren, det är att arkeologerna har börjat gräva i Mellersta Östern. Är spaden och Bibeln överens? Om det kommer du att få höra lördagen den 15 november klockan 10 på Eriksdalsgatan 28. Då föreläser filosofimagister Sture Nilsson, som nyligen återvänt från Mellersta Östern med ett spännande bildmaterial. Märkliga fynd från Bibelns länder. Utforskning av begravda städer och bortglömda tempel. Om det kommer du att få höra och se. Lördagen den 15 november klockan 10:00 på Eriksdalsgatan 28. Och det är fri entré. Det du behöver göra är att du reserverar en plats åt dig eller flera personer. Ring telefonnummer 21 20 24. Det är Radio Adventkyrkans telefonnummer 21 20 24 och reservera platser. Ring in och är den telefonsvarare så lämnar du ditt namn och din adress så vet vi var vi ska skicka biljetterna någonstans. Alltså nu på lördag den 15 november klockan 10 på förmiddagen på Eriksdalsgatan 28. Så föreläser filosofimagister Sture Nilsson som återvänt från Mellersta Östern med ett spännande bildmaterial. Den visningen kommer att vara den 15 november klockan 10 på Eriksdalsgatan 28. Det är fri entré, men reservera en plats och det gör du enklast genom att ringa telefonnummer 21 20 24 21 20 24. Välkommen att höra av dig.